I alla händelser, briefingen idag är synnerligen kortfattad. FNs säkerhetsråd har beslutat sig för att ingripa i det hela. Det är tydligen inte så där jättebra för FNs image att det helt plötsligt är ett krig i Persiska viken. Och Sovjetunionen och USA är båda lite så där uttråkade och tycker att vad fan, det var ju ett krig för 10 år sedan. Vi behöver inte riktigt ha ett krig i Persiska viken längre. Så FNs säkerhetsråd har utlyst en vapenvila som träder i kraft om 3 timmar. Problemet är att Iran just nu känner att de ligger på den dåliga sidan av det här fredsfördraget som antagligen kommer att slutas. Och de kommer att försöka slå ut så mycket av vår militära infrastruktur som möjligt för att hamna själva i ett starkare läge i kommande förhandlingar. Således, allt ni inte slog ut förra vändan kommer att komma och anfalla oss nu. Mother till alla flyggrupper. Det har startat en fyrgrupp från Kish. Det är unknown vad jag kan se. De ligger på 19 000 fot och de är på väg mot er. De är... ska vi se... 90 nautical miles från er. På väg mot er. Finns det en tregrupp på 306, vektor 306 som inte är på väg mot er utan cirklar runt Kish. Alla en film, anfall, circle ladder, request, vector 2 biscuit.
flygplan klockan 12. Anfall fritt. Colt, du har Biscuit på 100, vektor 120, 6 nautical. Han är på din högra sida klockan 1. Jag vill att investera den där som har framför mig. Framför mig då. Ja. Är det Biscuit som jag flyger med? Ett fyror, han ställer natten. Nej, 172 nautical bort. Biscuit 76.